Hej och välkomna till denna film som ska handla om olika faktorer för en reaktions hastighet. Runt omkring oss sker det reaktioner hela tiden. Ett exempel är de reaktioner som sker i vår kropp. Exempelvis cellandningen där matmolekyler bryts ner till användbar energi under inverkan av bland annat syre. Dessa reaktioner går snabbt, vilket de måste göra, annars kanske du inte hade suttit här idag. Men det finns de reaktioner som går betydligt långsammare. Ett exempel är söndervittringen av mineral i bergarter. Reaktionens hastighet styrs av flera faktorer. I denna film ska jag beskriva några av dessa faktorer lite närmare. Jag kommer att beskriva reaktionsytans betydelse för reaktionshastigheten, men även temperaturen, koncentrationen och katalysatorernas inverkan på reaktionshastigheten. Vi börjar med reaktionsytan. Hastigheten som reaktion ökar med partiklans rörlighet och beröringsyta. Detta då reaktioner i allmänhet sker på ämnets yta. Och ju mer yta som blir exponerad, desto större blir reaktionshastigheten. Fasta ämnen reagerar generellt trögt med varandra. Ett sätt att öka hastigheten kan då vara att lösa upp de här ämnena. De får då en större möjlighet att röra sig och reaktionshastigheten kommer att öka. Som exempel tänkte jag ge när citronsyra och vätekarbonat reagerar med varandra. Och det har jag spelat in som en film. Här har vi det. Det vi ser här har vi citronsyra och här har vi natriumvätekarbonat. Det kommer ta cirka en tesked av varje. När de är fasta så händer det inte särskilt mycket, de ligger där bredvid varandra. Men nu kommer jag då att hälla i lite vatten och lösa upp de här så att de blir i jonform istället. Citronsyran kommer bilda sura joner och zonjoner. Och natriumvätekarbonat kommer över i karbonatjonerna och det är de som reagerar med varandra här. Vi ser att det bubblar kraftigt. Man kan också se att påsen fylls upp med en gas och det är faktiskt koldioxid som bildas. Ni ser den där med och ni ser att det pyser eller att det reagerar och man ser också att påsen har blåst upp. Som är alltså resultatet av den här reaktionen som inte sker när de fasta ämnen ligger bredvid varandra. Alltså reaktionsytan, när vi då löser upp våra ämnen så ökas också partiklarnas rörlighet vilket gör att de kan öka en hastighet på själva reaktionen. Nästa faktor är temperaturen. Värme bidrar faktiskt till ökad rörlighet. Det är så här att när vi värmer upp ett ämne så ökar vi också partiklans rörlighet. Och det i sin tur medför till en ökad reaktionshastighet. För varje 10 graders höjning så fördubblas reaktionens hastighet. Nästa faktor är koncentrationen. När en reaktion ska ske så måste de reagerande ämnena stöta ihop. Och ju fler de här ämnena är, desto större är ju sannolikhet att de träffar på varandra. Därför ökar reaktionshastigheten med koncentrationen. Och sista faktorn är katalysatorer. Många reaktioner kräver nämligen något som kallas för en aktiveringsenergi för att kunna ske. Och det är en viss mängd energi som behövs för att kicka igång reaktionen. En katalysators uppgift är att sänka den här tilltänkta aktiveringsenergin och som gör att, då att man behöver inte lika mycket energi för att sätta igång en reaktion och därför så kan reaktionen ske snabbare och vi får en ökad reaktionshastighet. Här har jag en bild eller ett diagram för energin och reaktionsförloppet. Energin är det ni ser i Y-led och reaktionsförloppet i X-led. Ni ser den här lite mörkare pinnen här. Vi ser där. Det är ju den energin här som krävs för att kicka igång en reaktion egentligen. Men genom att tillsätta en katalysator kan i många av kroppens reaktioner vara ett enzym. Så kommer den här energin att sänkas och då får vi en förminskad energi som behövs för att sätta igång reaktionen. Och det här är alltså katalysatorns uppgift och det är det vi ser här. Så då krävs bara den energin istället för att reaktionen ska kunna ske helt enkelt. Annars hade behövts hela den här. Så det är alltså katalysatorns uppgift eller betydelse för
en reaktion och dess hastighet. Det var allt för idag. Tack för att du tittade!